Lars Leijonborg, har du skolkat någon gång? Det hände förmodligen. Det var inte särskilt vanligt, men det hände nog, ja. Är det något du kommer ihåg? Ja, förmodligen. Så här var det väl. När jag gick de sista åren på gymnasiet, då hade jag börjat i Folkpartiets ungdomsförbund. Och det var kanske en och annan politisk aktivitet som lockade med någon gång. Vad tycker du om förslaget att föräldrar ska få böta om barnen i skolan skolkar? Det står ju i lagen redan nu. Vi har ju skolplikt, och då är det väl, har väl lagstiftaren tyckt att då måste ju föräldrarna ta sitt ansvar. Så, och det där med skolket är ju ett jätteproblem i de svenska skolorna. Det bara växer och växer och växer, och det är jättesvårt att veta vad man ska göra. Man måste göra väldigt mycket, och då är det väl en tanke att använda det här bötesmöjligheten lite mer när föräldrarna visar fullkomlig nonchalans att uppfylla skolplikten. Hur stora böter menar du att det ska vara? Ja, som sagt, det står redan i lagen, så att det är ingenting vi har hittat på. Står det angivet belopp? Oh ja. Nej, det vet jag inte. Men alltså, skolstyrelsen har rätt att vitesförelägga föräldrar som nonchalerar att se till att deras barn uppfyller skolplikten. Men vad tycker du själv är lagom belopp på böta? Ja, jag är inte riktigt hemma på vad bötesbelopp nu för tiden är, men men man ska inte negligera det här problemet. Alltså, den ogiltiga frånvaron, som det heter på byråkratspråk, är ett jätteproblem i dagens skolor. Inte bara det, det är stora problem överhuvudtaget i skolan med disciplin. Mm. Eleverna har mobiltelefoner på. Mm. De kan komma in med mössan och ytterkläderna på. De kan mobba varann. Mm. Vad tycker du lärarna ska få ta till för att sätta stopp för det här? Ska det vara böter även för de andra sakerna? Nej, det här med att böter för föräldrarna, det har man väl infört. Det tillämpas ju väldigt lite, men nästan inte alls, tror jag. Men det har man ju infört för att det är uppenbart att föräldrarna har ett medansvar för att barnen går till skolan. Å andra sidan vill jag säga, är det en problemfamilj som har tappat, så att säga, kontrollen över sina barn, då hjälper det ju inte med böter, utan då måste ju andra myndigheter kopplas in. Men det viktiga är väl att att lärare och rektorer som bestämmer sig för, nu sätter vi ner foten, i denna skola ska ingen tjej kallas hora, i denna skola så kommer man i tid till lektionerna och man har sina läroböcker med sig, och som verkligen tar i lite grann för att hävda de reglerna, de ska inte svikas av systemet bakom. Och det sker ganska ofta idag. Det är ofta föräldrar klagar, och då får de lite medhåll av skolan och så. Vad tror du är grunden till alla de här problemen som finns i skolan idag? Delvis så är det skolpolitiken. Det har varit en slapphet. Är det bara? Nej, det är väl i och för sig samhällsutvecklingen och så. En brister i hela normbildningen och så vidare. Så att det är en stor skuta som vi måste svänga. Men det är absolut nödvändigt att vi svänger den skutan. Jag tror att det går lite bra för Folkpartiet just nu. Det beror mycket på att vi har sagt ifrån i den här frågan. I ordning och reda en politisk fråga egentligen? Ja, därför att den utveckling vi har haft, den har, så att säga, applåderats från det politiska hållet. Så är det faktiskt. Tänk när jag sa i riksdagen, vi måste skydda mobbingoffren mera. Vi måste i värsta fall vara redo att skydda mobbarna. Flytta mobbarna, förlåt. Då sa den dåvarande skolministern, jag ryser vid den tanken. Det är den typen av felaktiga signaler. Ja, det kanske är synd om mobbarna, det är mycket möjligt, men det är mera synd om mobbingoffren. Att man inte vågar säga det från de som makten haver, det är allvarligt. Och jag tror att det är en del av Folkpartiets framgångar som vi verkar ha just nu, att vi har vågat tala klartext. Då har ju ni i valrörelsen kommit med en massa förslag som rör just disciplin, mobbing, men också undervisningsmetoder och annat. Om du var lärare och det kom det ena förslaget efter det andra med direktiv uppifrån, hur tror du att du skulle reagera på det då? Ja, jag vet det ganska väl, för jag har pratat med hundratals lärare om detta, och de är ju inne på det jag var inne på alldeles nyss, nämligen att det är överheten, politikerna, som har plockat bort befogenheter, som har skickat signalen, det är inte så noga. Menar du att lärare skulle vilja bötesbelägga föräldrar till barn som skolkar? Lärare skulle jubla
om politikerna var tydliga och satte ner foten och sa från och med nu upprätthåller vi närvaroplikten. Tänk när Jan Björklund här i Stockholm införde en plan för att bekämpa skolket. Då var det någon som, en journalist på Dagens Nyheter som ringde till Skolverket och sa vad tycker ni om det här? Då svarade den personen som svarade i telefon, ja, gymnasiet är ju en frivillig skolform så man kan väl inte kritisera dem som ute blir. Det är ju vansinnigt. Alltså den som har fått en plats i den svenska gymnasieskolan är väl skyldig att gå dit. Men när det då kommer från politiskt håll som du ändå representerar såna här synpunkter på hur det ska vara i klassrummet, vilka metoder man ska använda. Kan du förstå liksom de lärare som tycker att nu får det vara nog med de här skolstyrelsedirektiven? Ja, men vi är ju de som mest att säga, försvarar den professionella friheten. Men vad hände i Halmstad? Jo, man kom överens om att i vår skola får man inte ha mobiltelefonen på lektioner. Och de som har det, då tar vi mobiltelefonen. De flesta var överens om det. Man gjorde det, men så var det en pappa som överklagade till Skolverket. Och Skolverket sa, inga beslagtagna mobiltelefoner. Det är ju överheten som hela tiden sviker dem som vill upprätthålla ordning och reda och visa sig att vill stå på deras sida. Nu har vi ju betygsintagning till gymnasierna i framförallt Stockholm men kanske på en del andra håll också. Och i Stockholm bestämmer ni. Vad är poängen med den här betygsintagningen? Alternativet, det finns väl egentligen två alternativ. Att man får gå i den skola som är närmast och att man blir lottad. Och det är en stor majoritet som tycker att det är rättvisast att betygen får avgöra. Och den stora fördelen är att det mera blir omrörning i grytan. Alltså att vi har ju sån enorm boendesegregation i Sverige. Och om man då inte längre behöver gå precis där man bor så blir det faktiskt mindre segregation bland annat på det sättet. Hur ser du på att det då blir de duktigaste eleverna som samlas i vissa skolor? Ja, det blir ju då en effekt. Men ja, då kan man säga att det är en annan typ av segregation. Men kanske är den ändå bättre. För om vi tar invandrarelever, låt säga att duktiga invandrarelever då får gå i skola här inne i innerstan. Då blir kanske de förebilder för andra invandrarungdomar. Men på vad sätt blir den segregationen, den nya segregationen, bättre än den gamla? Det här med att de bästa samlas på ett ställe. Jo, att då blir det i alla fall inte en etnisk segregation så att säga, utan ungdomar ute i invandrarområden, de invandrartäta områdena, ser att de som lägger manken till, de som är duktiga, de kan faktiskt slå sig in i det svenska samhället. Och jag hoppas vi återkommer till integrationspolitik. Det ska vi göra. Men vad tror du att det betyder för de lite svagare eleverna som då samlas på andra skolor? Då ska vi se till att de skolorna blir jättebra. Här i Stockholm har man satsat jättemycket på dem. De har inte sina duktiga kamrater med sig längre. Vad betyder det för de här eleverna? Ja, men vi ska se till att de skolorna blir bra så att många nya elever där blir duktiga också. Tror du att de duktiga eleverna kommer att flytta ut? Det är ju ofta i förorter de här sämre skolorna ligger. Tror du att de duktiga eleverna kommer att Jag tror att det är för en taktik man kan använda från politiskt håll är ju då att lägga attraktiva program, mediaprogrammet, alla vill bli programledare vet ni, där ute. Och då söker sig faktiskt också elever från innerstan till sådana program. Det är ett trick man kan använda och ett annat är att, och det är ett vallöfte vi har, vi ska satsa nästan 1 miljard på skolor i invandrartäta områden. Högre lärarlöner där så att rektorerna verkligen kan rekrytera de bästa. Bättre skolbibliotek, fler speciallärare. Det var ett av era vallöften, men nu har ju du sagt att när det bara är 10 dagar kvar till valet så bör du dra tillbaka vallöften. Vad är det du vill dra tillbaka? Ja, det var ju lite ovanligt där. Jag kan inte erinra mig att det har skett förut, men det kändes absolut nödvändigt. Vi nämnde 3 saker. En tandvårdsreform vi hade jobbat med och aviserat i vårt valmanifest för 1 par miljarder. En sänkt arbetsgivaravgift, i och för sig inte en utgift, det är en sänkt skatt. Och så en familjepolitisk reform som vi får skjuta något framåt. Men en del vallöften står då kvar, till exempel en del skattesänkningar. Vilka skattesänkningar är det ni behåller? Ja, det är ju några andra på företagande, slop
eller vi börjar avveckla dubbelbeskattningen. Dubbelbeskattningen, det är alltså den vinst man betalar när man har fått utdelning på aktier. Ja, just det. Och det betalas ju då i två steg, vilket gör det är alltså reavinst på aktier. Precis. Ja. Och sen gör vi ju en inkomstskattereform och den hoppas vi ju kunna fullfölja. Och det är alltså att ni tar bort den högsta marginalskatten. Ja, och även en bit ner faktiskt. För att det, och grundtanken är ju att det ska löna sig att arbeta. Förmögenhetsskatten, vad händer med den? Ja, vi har ju en plan för att den ska avvecklas helt och hållet, för den är väldigt destruktiv. Så det här betyder alltså att i valet som ni gör med vad ni ska avstå ifrån, så behåller ni att ni har kvar sänkningar av aktieskatter och förmögenhetsskatten ska bort, men ni avstår nu då från pengar till tandvård och till barnfamiljer. Hur resonerar ni när ni gör den prioriteringen? Det vi behåller, det handlar ju om att så här, mura basen för svensk ekonomi, att tillväxtkraften ska bli så stor som någonsin är möjligt. Och då är det faktiskt så att det här med förmögenhetsskatten och även dubbelbeskattningen och några andra saker och de höga skatterna på arbete är väldigt hämmande för företagandet och den ekonomiska utvecklingen. Men de här skattesänkningarna som ni föreslår, det har ju en baksida också. Ni ska till exempel ta bort 13 miljarder från AMS. 13 miljarder ska bort från arbetsmarknadspolitiken till exempel. Hur resonerar ni då att ni ska kunna göra det i dagens arbetsmarknadsläge redan nästa år? Ja, där ingår väl i och för sig att vi lägger om arbetslöshetsförsäkringen, så det är bara pengar in och ut så att säga, men det blir flera miljarder kvar. Och då är det ju två tankegångar. Den ena är att AMS är inte effektivt. Vi är mycket kritiska mot AMS och vi har ett antal utvärderingar i ryggen när vi påstår det, från Riksrevisionsverket och Riksdagens revisorer och allt vad det är. Till och med AMS själva har gjort en kritisk analys av hur de misslyckas med invandrare. Men, och det andra är att vi satsar då något mindre på att ha människor korttidsarbetslösa, framförallt i åtgärder. Och där har vi fått kritik år efter år, men varje år så följer Socialdemokraterna med, så de tar den besparing vi hade förra året. Det blir ju lätt väldigt stora tal, 13 miljarder, men varje besparing blir ju mer dramatisk när man tittar på den i detalj. En som alltid återkommer från er sida att man ska skära ner kraftigt på pressstödet. Vad betyder det för Skånska Dagbladet och Svenska Dagbladet? Ja, det kan säkert bli kritiskt, men pressstödet är ju en väldigt omodern tanke. Mediautvecklingen har ju varit svindlande sedan dess. Men det bidrar till att upprätthålla en konkurrens och mångfald inom dagstidningsverksamheten. Men man vet ju inte riktigt vad som skulle hända om de här subventionerna togs bort. De är några hundra miljoner. Det är ju miljarder som omsätts i mediebranschen. Vem vet om duktiga entreprenörer kunde starta nya tidningar som klarade sig på egen hand. Det är något gammalmodigt med att staten ska välja ut ett visst medium enligt vissa mycket speciella regler och pumpa in miljoner i det. Så även till priset att Svenska Dagbladet och Skånska Dagbladet försvinner? Ja eller nej? Det vore jättesynd om de försvann. Jag hoppas verkligen de klarar sig. Men svenskan argumenterar ju på ledarsidan jämt för att det ska bort. Så. Hur fort ska man få köra på motorvägar i Folkpartiet Sverige? Ja, 110 är väl bra. Som det är nu alltså. Jag har kört för fort någon gång. Det jag inte ens fråga. Känner du någon som har använt svart hantverkare? Ja. Vad säger du till dem? Om det är någon som jag har anledning att på något sätt mästra, så säger jag att det är dumt. Ska vi införa marknadshyror för nyproduktion i Stockholm, i Sverige? Där har jag samma uppfattning som Socialdemokraterna. Ja, vi ska ha förhandlade inflyttningshyror, som det heter. Ska man få hyra ut i andra hand utan att betala skatt? Ja, det är en bra idé tycker jag. Vem skickar julkort i din familj? Det gör nog mest jag faktiskt. Men är inte det där med julkort lite på väg ut? Vi skickar mycket färre julkort numera. Hur många flaskor vin får man ta med från EU-land till Sverige om 2 år? Ja, det där är ju inte riktigt min bägg så att säga. Ja, jag vet inte. 90? Ja, oj. Vill du ha eget rum på långvården? Ja. Ska vi omgående gå med i NATO? Ganska snart. Har du en personlig stylist?
Camilla Thulin har hjälpt mig köpa några kavajer. Har du haft professionell medierådgivare? Nej, det kan man inte säga. Jag har väl varit med på sån här mediaträning som partiet har köpt in några gånger. Vem bestämmer hemma hos dig? Det är ju jag och min fru och vår femårige son som också har en mycket stark vilja. Men vem bestämmer mest? Ja, vår son skulle jag säga. Nej, det vet jag inte. Så du har svårt att sätta gränser hemma? Ja, men jag kämpar med det. Att ställa krav är att bry sig. Glöm aldrig det, Stina. Hur många timmars sömn behöver du? Ja, i natt kommer jag att få 4, för jag ska... Men hur många behöver du? 6,5. Ska vi tillåta kosherslakt i Sverige? Numera är det faktiskt flera muslimer som där de säger halalslakt, säger de. Men även där ska ju så att säga djurskyddsmyndigheterna ha mycket stränga krav. Vilken är din favoritsvordom? Ja, jag är mycket bildad så jag försöker undvika svordomar. Inte en enda. Vilken dödssynd har du svårast att avstå ifrån? Pass. Va? Ingen? Frosseri, avund, girighet, vrede, högmod, lättja, vällust? Lättja. Ska man använda kemisk kastrering av pedofiler? Ja, det låter så hemskt det där ordet, men alltså, jag kan tänka mig att det finns personer i den situationen som vill ha så att säga, kemisk så hjälp, medicinsk. Så man ska kunna använda det? Ja. Ska vi ha porrfilm i det svenska tv-utbudet? Ju mindre desto bättre tycker jag. Men ska vi ha? Vi har nu. Ska vi fortsätta ha det? Ja, porr ska ju inte vara förbjudet. Det går ju inte i ett fritt Vilket samhälle. År ska Sverige gå med i EMU? 2005 senast. Mm. Ska de som kör på etanol få slippa skatt? Ja, det låter bra. Så det tänker ni införa? Jag vet inte riktigt, men det låter bra. Om du hade en 15-årig dotter, skulle hon få åka med sina kompisar till Hultsfredsfestivalen? Oh, jag är så glad att jag inte har döttrar. Jag tror det är... Varför då? Men jag tror det är tufft när de kommer upp i tonåren. Jag skulle göra mitt bästa att hindra henne faktiskt. Mm. Jag är inte säker på att jag skulle lyckas. Nej, det är fortfarande svårt med gränserna där. Läser du skvaller? Ja, det får jag erkänna. Säg något kul som du läste sist. Ja, det gällde dig, Stina. Ja, nej, det kommer jag inte ihåg. Nu får du välja mellan två saker. Business class eller turistklass? Är det någon annan som betalar eller? Ja, vilket brukar åka? Ja, det åker ju nästan alltid turistklass. Mm. SVT eller TV4? Brorsan startar ju TV4 så jag får nog säga TV4. Nej då, jag bara skojar. SVT. Påven eller Dalai Lama? Ja, påven är ju kristen så men Dalai Lama har jag träffat så jag säger Dalai Lama. Bush eller Blair? Blair såklart. Castro eller Pinochet? Ja, Pinochet är död, så... Ursäkta mig. Det är pest och kolera, det kan jag absolut inte svara på. Det är två diktatorer. Bo Lundgren eller Alf Svensson? Vilka är det? Nu blir jag osäker. Nej, jag bara skojar. Båda förstås. Peter Eriksson eller Gudrun Schyman? Peter Eriksson. Göran Persson eller Per Ahlmark? Per Ahlmark. Jag trodde inte det skulle vara helt lätt, men var det det? Ja, det var helt lätt. Du har fått mycket däng av honom i tidningarna. Ja, när jag fick frågan vem jag har som politisk förebild, då sa jag alltid Per Ahlmark förr i tiden. Men jag har bytt med. Vi vill tala om arbetskraftsinvandring. Idag är det ju så att alla som bor inom EU eller Norden kan få komma hit och jobba och folk utanför kan komma hit och jobba om de ansöker om det och får ett särskilt tillstånd och tidsbegränsat uppehållstillstånd. Vad är det ni vill ändra på i det här? Vi vill väl så att säga vidga den där bestämmelsen, göra den något generösare. Det är sant som du säger, men sanningen är ju att tillståndsprövningen är ganska tuff och man får ganska korta tillstånd och vi vill att det ska bli något generösare. Vilka är det som ska kunna komma hit och jobba som inte kan det idag? Ja, det är ju
de människor som kan fylla de vakanser som finns. Och men de kan ju komma hit redan idag. Om det finns vakanser och det inte finns svenskar som kan ta de jobben, då får man ju ett arbetstillstånd. Ja, men som jag sa, det är en hel del avslag och det är ganska korta tillstånd. Och alltså det kräver att det är med att branschen så att säga är definierad som en bristyrkesbransch. Vi tycker att det skulle vara större möjligheter. Och det finns ju människor av kött och blod som går omkring här i Stockholm som nu har jobb som arbetsgivaren vill ska vara kvar men som inte får stanna. Hur många tror du det skulle gälla i praktiken, de här som skulle kunna komma hit om ni fick igenom det? Ja, det är ju omöjligt att svara på, men jag gissar att det under överskådlig tid inte är så förfärligt många. Och jag delar naturligtvis uppfattningen att ännu viktigare än detta är att få de människor som nu är arbetslösa i Sverige i jobb. Så i praktiken så är den förändring ni tänker er i dagens läge påverkar inte så mycket då? Inte så dramatiskt som Socialdemokraterna påstår i sin skräckpropaganda. Men det är en viktig principsak. Om vi då tar ett exempel, någon utanför EU, Vladimir, byggjobbaren från Ukraina. Mm. Han kommer hit enligt era nya regler och börjar jobba. Och efter ett tag så förlorar han jobbet och då ska han ju ut efter 3 månader om man inte får något nytt. Kan det här leda till lönedumpning i Sverige? Jag tycker den där diskussionen är jättekonstig. Alltså när vi hade arbetskraftsinvandring på riktigt på 50- och 60-talen, då låg de svenska lönerna i topp. Denne Vladimir, han är här redan kan jag tala om, men han jobbar ju svart nu. Och han jobbar förmodligen alltså till ganska låg lön. Din Vladimir, han kommer ju att jobba enligt byggnadsavtal. Han kommer att lyda under svensk arbetsrätt. Han får fri sjukvård och hela balletten. Men ni vill ju ha möjlighet att ändra arbetsrätten. Ja, men det är ju mycket marginellt. Vi brukar skryta om att vi har infört den svenska arbetsrätten och vi har en del moderniseringar, men de är ju marginella. Men ni vill till exempel att Vladimir ska kunna teckna ett eget avtal vid sidan av kollektivavtalet om vissa villkor? Nej, absolut inte. Varför inte det? Därför jag kan svara mycket så att säga, kategoriskt på detta, därför att det har varit förslag om det på våra landsmöten, men det har avslagits med stor majoritet. Alltså vi slår vakt om kollektivavtalet och fackets möjligheter det låter ju så bra det där med individuella avtal för en liberal, men vad det egentligen betyder, det är ju ett förbud för kollektivet att rikta stridsåtgärder mot arbetsgivare som försöker dumpa lönerna. Mm. Och det har ju hela 1900-talets historia, höll jag på att säga, handlat om att facket har fått den rätten. Och det finns ju i grundlagen, så det vill vi inte ändra på. Men en av de ändringar ni vill göra i arbetsrätten är att man ska kunna få provanställa. Mm. Idag 6 månader, ni vill ha det till 12. Om vi tar denna Vladimir, han är här på en provanställning. Och förlorar han den så riskerar han att åka ur. Alltså vilken kraft kan Vladimir använda om han blir förbannad på jobbet, på arbetsgivaren? Hur kan han liksom sätta emot och bita ifrån om han är missnöjd med jobbet i ett sånt läge? Vi har ju världens starkaste fackföreningsrörelse, så att det är så att säga något oschysst beteende från arbetsgivaren, då hoppas jag han kan få stöd av facket. Och man ska då komma ihåg att i alternativet till vårt förslag så får han ju inte komma överhuvudtaget. Och det är väl så att ska man pröva det här eller ska man genomföra det här som vi talar om, då måste man ju ha någon tidsgräns. Det är möjligt att det där med 3 månader är lite för kort, men jag kan inte förstå att om man tar hit människor för att de vill arbeta här och har ett arbete och så visar sig att de inte har det, hur ska de då kunna få stanna? Då skulle ju hela världen komma hit nästan. Det här är ju ingen stor fråga just nu, för just nu har vi inte så stort behov av arbetskraftsinvandring mer än när det gäller vissa speciella jobb. Men i framtiden så kommer vi att få enormt stora behov. Och då vill ni ju också ha en stor arbetskraftsinvandring, vad jag förstår. Ja, då med vårt tänkande så blir det ju då automatiskt större, för att landstingen kommer att ropa efter läkare och verkstadsindustrin kanske kommer att jobba efter yrkeskunnig arbetskraft och så vidare. Och då blir det sannolikt personer som kommer från långt borta, från Indien och Afrika och så vidare. Hur ser du på att vi tar de bästa hjärnorna eller väldigt duktiga, välutbildade människor från dessa länder? Ja,
måste väl så att säga ändå de länderna till sist ta ansvar för att de gör sitt bästa för att locka människor att stanna där. Alltså jag tror inte att vi i en modern värld så kan man inte lösa problem genom att bygga gränser. Det funkar aldrig. Men finns det, vi stänger, för vissa produkter stänger vi ju våra gränser för varor från tredje världen. Men här ska vi alltså liksom ta deras bästa arbetskraft. Ser du något solidaritetsproblem i det här? Ja, men jag tycker det är alldeles skandalöst. Det här första, den parallell du gör, att de här skyddstullarna som vi har för att hindra produktion i fattiga länder, det är ju så skamligt så att det borde vi avskaffa ögonen böjd. Du tvekade länge när det gällde homosexuellas rätt att få pröva som adoptivföräldrar. Ja. Varför tvekade du? Därför det var den, jag tror jag kan säga att det var den svåraste fråga jag har ställts för i politiken faktiskt. Å ena sidan är jag helt emot diskriminering på grund av sexuell läggning. Å andra sidan så varnar ju de som jobbar mycket med barn att de här barnen skulle få det väldigt besvärligt. Men vad fick det att väga över? Ja, ett par skäl. Dels att det finns ju redan en del barn i Sverige som lever med två homosexuella föräldrar. Och de har det nog ibland lite tufft på skolgården och så. Men om nu riksdagen så att säga, säger att det här är en så accepterad familjeform att det också ska vara möjligt att, så att säga, bilda nya sådana familjer med samhällelig sanktion, då kanske det på något sätt blir en viss lättnad för de barnen. Sen för det andra. Tänk er ett barn som lever på en soptipp utanför Rio de Janeiro och sniffar dagarna ända. Kan jag påstå att den eventuella utsatthet han utsätts för i en homosexuell familj i Sverige är värre än det liv han lever idag? Det gick liksom inte att komma förbi den frågan. Men det finns ju inga länder som vill låta sina barn bli adopterade av homosexuella. Så att... Vad har den här regeln för betydelse igen, i praktiken? Förmodligen ganska liten. Jag tror det kommer att... Vilken betydelse har den någon betydelse eftersom det inte finns några barn? Ja, det där första argumentet som jag hade, det gäller ju då i och för sig att det kanske blir någon slags så att säga, moralisk stöd till de barn som nu lever i sådana familjer. En annan sån här rättighetsfråga för homosexuella. Vad säger du om lesbiska kvinnors rätt till insemination? Vi har inte tagit ställning till det, precis som regeringen. Alltså, Thomas Bodström har sagt att det måste utredas vidare. Det är, så att säga, en rad, det är några juridiska frågor kring det där. Och har du någon egen uppfattning? Innan jag har faktiskt inte det. Därför att vad det handlar om, det är ju, vill vi ha faderlösa barn. Men vad tycker du? Ja, nej, det vill jag inte. Men då säger ju de som förespråkarna säger ju så här att ja, men om det här nu blir organiserat och sker på sjukhus så finns det större förutsättningar att pappan någon gång kan bli känd. Och i så fall är ju det ett argument i sammanhanget. Var du pappaledig med din yngste son? Något, ja. Axel, hur länge då? Ja, jag hade ju just blivit partiledare, men det var väl 2-3 månader. När Folkpartiet bestämde sig för om man skulle vara för eller emot en pappamånad, alltså en särskild månad i föräldraförsäkringen som bara pappan får ut, då var det ju väldigt strid i partiet. Vad var det som var så besvärligt med den här frågan? Ja, det är klart att det är ju två principer som står emot varandra. Å ena sidan, det som är naturligt för en liberal, att människor ska bestämma själva. Å andra sidan att... könsrollerna som är cementerade sedan hundratals och tusentals år gör att kvinnor, så att säga, pressa, och även män förresten, pressas in i traditionella könsroller. Och tanken med pappamånaden var ju en försiktig uppmuntran för de familjer som ville göra en viss uppdelning av den här pappaledigheten. Av den här föräldraledigheten. Nu vill ni gå längre och införa en jämställdhetsbonus som innebär att om man delar föräldraledigheten lika så får man mycket mer ersättning än om bara mamman tar ut hela ledigheten. Jag läste en bok där det skrivit om liberal feminism och där stod det att liberal feminism det är att man alltid sätter individen före könet. Men i det här fallet gör ni definitivt... Ja, det står väl så här att liberalismen utgår alltid från individen, men feminismen utgår från strukturen. Och det är klart, när de båda konfronteras med varandra och man måste välja, då tycker ju jag att då måste ju
individen till sista överhanden. Alltså jag kan inte säga till dig att du är lurad av 1000 års fördomar, så nu ska jag tvinga dig att göra något du inte vill. Därför tycker jag den här jämställdhetsbonusen, du sa att det är mycket, det är ju faktiskt bara 10%. Det blir en månadslön. Ja, delar man på precis alltihop så blir det sammantaget mycket. En månadslön på ett helt mycket. År. Men jag tycker det är ändå en ganska försiktig puff i riktning mot att uppmuntra pappor att ta sitt ansvar. Det är ju väldigt, väldigt viktigt. Men du skriver ju i den här boken också att det ska inte vara några statliga pekpinnar. Men vad är en sån här pappabonus då, om inte en pekpinne? Jag tycker det är alltså fler pappamånader. Det tycker jag är att gå för långt. Det är de i mitt parti som vill ha det, men jag tycker att det går för långt. För då stövlar man in i familjen och ställer och styr och ställer. Men vad är då det här? Ja, det här tycker jag är en försiktig uppmuntran till de pappor som vill ta ett större ansvar. En uppmuntran i form av pengar. Jag har tänkt på det, att när man försöker få in män på kvinnodominerade områden, till exempel det här, då är det ofta lite klirr sådär i portmonnän. Men vad är det för klirr när ni försöker uppmuntra kvinnor att ta sig in i mer mansdominerade områden? Alltså, vad får en kvinna som vill bli... Ja, där vill ju vi jobba mot lönediskriminering. Vi vill att det ska bli klirr i kassan för de kvinnor som arbetar, därför att de ska få högre lön. Jo, men för att få in kvinnor, till exempel kvinnliga vd:ar, kvinnor i bolagsstyrelser. Finns det någon... Alltså, kvinnor pengar någon gång, eller är det bara män som ska få mer pengar för att de tar sig in på kvinnor? Jag tror det är ganska hyggliga arvoden i de där bolagsstyrelserna. Jo, men för att komma dit. För att komma dit. Nej, men kan du hitta på någon smart sån idé så är vi öppna för det. Vi sitter i den lyckliga situationen, inte vi som ska hitta på någon lösning. Det är du som ska. Ja, just det. Men vi har ju mängder av idéer på hur jämställdheten ska öka. Ja, ni pressar ju Maud Olofsson på det här med jämställdhetsbonus, så jag känner att det är jag som har upphovsrätt till idén, och ni har beskrivit den helt korrekt, men att jag har tänkt så mycket på det. Det beror ju på att all forskning om jämställdhet visar att det är när barnen kommer som jämställdheten blir ett problem. Det är då kvinnor tappar i lön, i karriär och så vidare, befordringsmöjligheter och allting. Och så att säga, ska man lösa det, då måste vi uppmuntra papporna att ta ett större ansvar. Du skriver också i en annan bok som du har skrivit, Nya Frihetstiden. Att du är väldigt stolt över att ligga bakom den kommersiella mångfalden i etern. Bland annat fick ju din bror då ett väldigt fint jobb som han dock inte har längre. Vad är du mest stolt över när det gäller de nya radiokanalerna? Att jag, när jag åker bil, kan lyssna på en radiokanal som sänder den musik som jag gillar. Men när radiomonopolet släpptes, då fick vi ju flera klassiska kanaler. Vi hade en särskild kvinnokanal i Stockholm. Det var många nya röster. Men vad är det vi har idag? Vi har ju ett antal radiostationer som sänder musik som en hel del människor gillar. Det är ju väldigt många som lyssnar. Vilken lyssnar du på? Ja, jag är ju uppvuxen på 60-talet, så jag lyssnar på en kanal som sänder det bästa från 60-talet. 107,1. Snart så kommer ju Bruce Springsteen hit till Sverige, och han sjunger så här att 57 channels and nothing on, 57 kanaler och inget på. Vad gör en liberal när mångfald blir enfald? Ja, det är ju Bruce Springsteen på en hel del av de här kanalerna, så att lite finns det ju trots allt. Vi är ju mycket för public service faktiskt. Alltså, vi har två spår i vår etermediapolitik. Vi stöder mångfald och vi stöder public service. Ursäkta, men hur gör du just när det gäller de här radiokanalerna? För det går ju inte förneka att från början så fanns det en väldig mångfald. Och nu låter de ju, även om det är olika typer av musik, så är det bara musik. Och reklam. Kan ni tänka er att gå in och styra på samma sätt som ni har gjort med jämställdhets- eller familjepolitiken? Nej, jag tycker så här. De ambitioner vi från politiskt håll har på radioutbudet, de ska vi rikta mot public service. Där ska vi se till att Sveriges Radio får sådana resurser. Gärna också en rikstäckande seriös radiokanal där vi ställer krav på nyhetssändningar och sånt här. Det är en idé vi har. När ska vi gå med i NATO, och framförallt varför?
Ja, varför tycker jag är uppenbart. Alla andra går ju med, höll jag på att säga. Är det ett argument? Ja, det är det inte. Ska vi ligga här uppe som en isolerad ö? NATO är den i särklass viktigaste säkerhetspolitiska organisationen i vår del av världen. Det är potentiellt farligt att inte vara med där. Nu tror jag inte att det blir så dramatiskt det här, därför att denna fråga kommer att falla som en mogen frukt. Om några veckor så kommer 3 före detta sovjetrepubliker att vara medlemmar. Estland, Lettland och Litauen. Ryssland har snart en närmare NATO-kontakt än vad vi har. Men NATO, det här är ju en allians. Det bygger på att vi ska försvara varandra. Om vi är medlemmar i NATO och Turkiet blir anfallet, då ska vi i princip kunna skicka svenska soldater till det. Vad är poängen med det? Ja, den kollektiva säkerheten är förstås att i vår tid så är det inte alliansfrihet som skapar trygghet, utan det är alliansbyggande. Jag ska uppriktigt säga att just Turkiet tycker jag är det enskilt största argumentet emot NATO-medlemskap. Alltså Turkiet är inte en demokrati av det slag som jag skulle vilja vara i en politisk allians med. Men det kommer det ju vara. Ja, eller vi kommer. Å andra sidan så finns det så många fördelar, så jag tycker de väger upp den nackdelen. Och jag vill ju säga om Turkiet, när det gäller att skicka svenska trupper dit, så till sist så avgör ju ändå varje land om man ska följa de beslut som NATO fattar. Så vi har ju ändå ytterst en möjlighet att avstå. Ja, det här är läget. Du är folkpartiledare precis som idag, men det är inte val utan det är vardag i politiken. Folkpartiets lokalavdelning i Laxå. De har tagit sig an ett mycket ömmande fall, en flyktingfamilj från det som kallas den autonoma zonen av det irakiska Kurdistan. Och de har flytt undan Saddam Husseins förföljelse. Det är en familj, det är en pappa i 40-årsåldern, det är hans gamla mamma, det är hans fru, det är 4 barn i åldern 4-12 år. Och de här har mer eller mindre adopterats av Folkpartiets avdelning i Laxå som har engagerats i detta. Vad säger du om ett sådant engagemang? Det tycker jag är mycket storslaget. Det tycker jag är bra. Familjen har då sökt asyl, men Migrationsverket har avslagit deras begäran. De säger att de har inte asylskäl, utan de kan skickas tillbaka och istället få asyl i en annan del av Kurdistan, menar verket. Det här beslutet har överklagats. Det har upprört dina partivänner i Laxå att de har fått ett avslag. De vänder sig nu till dig för att få hjälp. Vad säger du till dina partivänner? Ja, jag är inte till 100% insatt i så att säga, situationen där. Men min ryggmärgsreflex säger mig att jag tror att i rådande politiska läge så tycker jag att de bör få asyl i Sverige. Alltså, jag vet inte riktigt när det här händer, men alltså detta område är ju hotat av storkrig. Och att Saddam är en hänsynslös diktator, det är ju ingen tvekan om. De vill att du ska skriva på ett upprop för den här familjen. Just det, så det är nog mycket möjligt att jag gör det. Och då händer det att det är väldigt starkt stöd lokalt för de här. Men det här ska nu gå till utlänningsnämnden för prövning. För att det har ju fått överklagats dit. Mm. Och då, där sitter också en av era representanter. Mm. Och då kommer det till nya informationer. Att den här familjen kommer inte alls ifrån den irakiska delen av Kurdistan, utan de kommer från den turkiska delen. Och det här ringer en av utlänningsnämndens tjänstemän och berättar för dig. För att han har ju hört dig uttala dig för familjen. Mm. Vad gör du när du får den motstridiga informationen? Ja, jag ska säga så här, att i allt man gör som partiledare så är ju gällande lag så att säga ett rätt. Man är ju ute omedelbart på sluttande plan om man på något sätt försöker slira där. Och som demokrat så är jag mycket för att man ska följa gällande lag.
I det här konkreta fallet gör jag väl först och främst ett försök att dubbelkolla den här tjänstemannens uppgift. Det stämmer. Alltså, det finns dokument som visar att familjen har uppgett falsk identitet när de kom hit. Mm. Vad säger du till dina partivänner i Laxå? Ja, men då är det väldigt skönt att ha den här grundhållningen så att säga. Vi måste följa lagen och om förutsättningarna är förändrade, då måste vi snabbt byta position. Men då säger dina partivänner också, vi struntar i varifrån de kommer. Den här familjen har vi lärt känna, de är våra vänner, de har lidit. Om de kommer från Turkiet eller från Irak, det struntar vi. Vi vill ha ditt stöd för att hjälpa dem. Ja, men då lägger jag ner viss kraft faktiskt i några enkla grundprinciper. Jag ringer till dem och säger, nu har ni dragit in mig i det här, men då måste ni förstå att Folkpartiet är inte för fri invandring. Vi är för en human flyktingpolitik. De här människorna har inte flyktingskäl. Vi kommer att äventyra hela vår position i debatten om vi solidariserar oss med dem. De vill inte lyssna på dig. Tvärtom förstår de att det här var oroande tecken att du säger så här. Så familjen gömmer sig nu. De gömmer sig hos en av era aktivister, en lantbrukare utanför Finnerödja som har ett avlägset torp. Vad säger du om såna här personer som gömmer flyktingar? Ja, jag kan som lagstiftare inte säga annat än att det är fel att inte följa lagen. Det finns så extremt ömmande fall med människor där man är personligen helt övertygad om att de kommer att mista livet om de blir utvisade. Eller den här lilla flickan nu som håller på att bli blind om hon inte får stanna i Sverige. I sådana fall kan man ju förstå att människor låter sitt samvete väga. Inga partivänner som gömmer dem. Men i det fallet som du har beskrivit så är jag tydlig mot dem. Jag anser att det är fel att de på de grunderna bryter mot lagen. När du talar med er lokalordförande i Laxå så säger han någonting som gör att du förstår att familjen gömmer sig hos den här lantbrukaren som är också en aktiv folkpartist. Mm. Du förstår nu var familjen gömmer sig. Polisen letar efter dem i det här läget därför att de kommer med all sannolikhet att bli avvisade. Vad gör du med kunskapen om var de finns? Ja, det finns ju bara ett rättesnöre. Och alltså när de har varit så idiotiska ur sin egen synpunkt så att de har delgivit mig den kunskapen. Med det var ett misstag. Det var ett misstag. Ja, men då får de skylla sig själva. Alltså jag kan aldrig leva med att ha en sån kunskap och bli indragen i något som jag inte på något sätt står bakom. Vem ger du den här informationen? Om var de finns? Ja, det är väl polisen i så fall. Då får polisen reda på det. Polisen åker dit, griper familjen, avvisar dem. Mm. Och på flygplatsen och runt om i Laxåtrakten och Örebro så står arga folkpartister och demonstrerar mot dig som har avslöjat familjens viste. Ja. Vad säger du till dem? Ja, jag säger till dem att de har försatt mig och Folkpartiet i en mycket dålig situation. De har uppträtt helt omdömeslöst därför att de gick in i det här med de bästa intentioner, men de blev lurade och i det ögonblicket skulle de ha förstått att det här är inget de ska befatta sig med. Och familjen skickas nu tillbaka. Tack för detta dilemma. Vad säger du om detta när präster och folkpartister och andra politiker faktiskt då gömmer flyktingar? Är det någonting som överhuvudtaget inte kan accepteras? Som jag sa, man är ju på ett sluttande plan om man som demokratiskt vald politiker säger att de förslag jag inte får igenom, de ska ni ändå följa så att säga. Ni kan strunta i vad majoriteten bestämmer. Det funkar ju inte. Men så vad gör du med de folkpartister som faktiskt gömmer flyktingar som du känner till? Ja, nu känner jag dess bättre inte till några sådana för närvarande. Ja, nu, men det var ju en väldigt viktig sak i detta dilemma, nämligen att det visade sig ju att de här personerna hade uppenbart inte flyktingskäl. Nej, men om det är personer som har, det är ju många som har. Ja, då säger jag att ni följer inte lagen, ni måste vara beredda att ta konsekvenserna av det. Men till sist så är det ju så att varje människa har ju bara sitt samvete att följa.
Ni har ju föreslagit ett språktest. Jag tror inte det är en nyhet för någon. Det har diskuterats väldigt mycket för de som vill bli svenska medborgare. Mm. Och det är ungefär 35 000 om året som vill bli det. De flesta av dem har ju bott här i över 10 år. Mm. Hur många tror du i praktiken det som berörs av det här språktestet? Ja, hur menar du alltså? Hur många... Ja, alltså hur många är det som det kan bli? Jag menar, de flesta talar ju flytande svenska, uppenbarligen efter 10 år. De flesta jag känner som har varit här i 10 år. Ja, de flesta kanske. Men hur många tror du... men det är mycket intressant. Jag läste just Integrationsverkets... Integrationsverket, ja just det, rapport om från 01 där de berättar om språksituationer bland invandrare. Och där står det att ungefär en tredjedel av våra invandrare har så dålig språkförståelse att de missar mycket ett väsentlig del av den skriftliga informationen. Så jo, men det är ju en väldigt stor del av de invandrare som bor här som inte är svenska medborgare. Men av de som faktiskt blir det och som alltså har bott här i mer än 10 år, de flesta. Jag bara undrar, för att det har fått en sån enorm plats i debatten, hur många det egentligen gäller? Ja, som det är ett problem för? Bristen på svenskkunskaper är ett jätteproblem. Jag får ständigt nya bevis för detta. Jag var i ett invandrartätt område utanför Halmstad häromdagen. Och samma berättelse där. Föräldramöten, man måste ha tolkar. Läkarbesök, man måste ha tolkar. Personer som har varit här i 12 år och sånt där. Det är ett problem. Ett annat problem är att vi har stora... förortsområden till exempel där som domineras av invandrare med hög arbetslöshet, med barn på dagis som knappast träffar svenska barn. Hur ska den här utvecklingen brytas? Ja, det är ju ett jätteproblem och jag är så stolt över att vi har bidragit till att denna fråga nu är mitt i centrum av den politiska debatten. Stolt men inte nöjd kanske? Nej, det kan man gott säga. Vad ska du göra? Ja, det är så otroligt mycket man måste göra. Det är bostadsbyggande, det är språkförskolor och allt möjligt. Men en sak är viktigare än alla andra och det är jobb. Att skaffa arbete, att se till att dessa människor... De är ju inte svaga så att säga. De har klarat av både Cobain och Pinochet och alla möjliga typer och flytt över hela världen hit. Men någonting i vårt system gör att de pressas ner till passivitet. Mm. Och då kräver ni att det ska vara jobb och det ska vara jobb, fler jobb i olika lönelägen. Mm. Vilka lönelägen är det du talar om? Ja, det är ju hela skalan. Jag hoppas det kan komma hit entreprenörer som startar företag som blir mångmiljonärer. Mm. Och jag hoppas det är professorer från Teheran som får jobb på KTH och tjänar professorslöner. Och det är analfabeter som får jobba med enkla servicejobb. Fler jobb i olika lönelägen. Alltså fler jobb med höga löner men också fler jobb med låga löner. Hur kan det vara en del av integrationspolitiken? Därför att jobb är alltid bättre än bidrag. Alltså det sägs så här i debatten. Ja, men alla är väl överens om att jobb är viktigt. Men jag har lärt mig de här veckorna om inte för att så är det inte. Det var någon gubbe på tv som satt och sa, ja men gå till en pizzeria och stå och grädda pizzor. Vad hjälper det integration? Och jag var på en radiodebatt så var det en tjej från Göteborg som sa, ja men städa toaletter, det är väl inget jobb. Så att människor klassar ner vissa jobb. Det är en värderingsfråga. Jag tror att försörja sig själv betyder så mycket för självbilden, för barnens respekt, för känslan att vara med och bygga det här landet och sin egen framtid. Att det är en oändlig skillnad mellan att ha ett jobb och att inte ha ett jobb. Och sen, enkla jobb kan ju leda vidare. Min son började vända hamburgare på en hamburgerbar här borta på Sveavägen. Nu är han kock på en mycket finare restaurang. Väldigt, väldigt många invandrare som är här och som talar alldeles ypperlig svenska får inte jobb ändå. Vad ställer ni för krav på myndigheter och företag? Ja, där måste vi ju ställa tuffa krav och påminna om att de skadar sig själva. Alltså det är ju otroligt vilka duktiga människor som går förbi utanför som de inte har förmågan att ta till sig. Vilka är kraven ni ställer på arbetsgivarna?
Ja, vi får försöka bilda opinion. Det är klart, är det uppenbar diskriminering, då ska de ju fällas i domstol. Men det är ju sällan man kan bevisa det, tyvärr. Men det var ju ett jättebra initiativ nu som några företag tog häromdagen, att de aktivt ska rekrytera invandrare till olika positioner. Men i ert program som ju är rätt omfattande så står det ingenting om det. Ja, vi har ju även där har vi ju en bra idé. Alltså nu finns ju något som heter validering. Om vi tar den här ingenjören eller vad jag talade om från Teheran. För att man ska veta att han duger som ingenjör i Sverige så skickar man brev till Tekniska högskolan i Teheran. Vad begär ni för en ingenjörsexamen? Och så översätter man det och så jämför man det. Vad ska man kunna på en svensk och så vidare. Det där tar väldigt långt. Jag såg att det tar många år. Vi har en idé där att gör det här mycket enklare. Gör någon slags test så att de får visa vad de kan. Och så kan de mycket snabbare på det sättet komma med ett papper till arbetsgivaren. Det har ju återigen med den invandraren som vill ha arbete att göra. Men det har ju ingenting med krav på företag att göra. Ja, man kan ju inte från statens sida, tycker jag, kräva. Man kan uttala det, men man kan inte säga att nu ska ni anställa den och den. Och den grundläggande lösningen är ju att se till att det blir större sug efter arbetskraft överhuvudtaget. Då kan inte arbetsgivarna välja och vraka så mycket. I det här integrationspolitiska programmet så står det så här att i Sverige har kvinnor samma rättigheter som män. Hur ska man se till att det i familjer med en annan kvinnosyn blir så? Ja, man kan inte gå in i vardagsrummet så att säga eller i köket, men i samhället utanför måste vi ju stötta de här tjejerna mycket mycket mer än vad vi har gjort. Men värderingarna, hur ska du få folk att ändra värderingar? Ja, i sista hand, om de inte ändrar värderingar, alltså om de anser att det är heder att skjuta ihjäl en flicka för att hon vill välja sin egen framtid eller framträda i Sveriges Television, då kan de människorna inte leva i Sverige. Alltså där, och det här är inte någon svensk princip, utan det är en liberal, demokratisk princip som mina företrädare har varit redo att offra livet för, att kvinnor ska ha samma rättigheter som män, att yttrandefriheten ska gälla alla. Vi kan inte acceptera att andra åsikter ska gälla några i detta land. Men i avvägningen mellan att så att säga trycka på våra värderingar på några andra och låta de som kommer hit ha sina, hur ser du på den avvägningen? Ja, där det är ju väldigt mycket vi ska acceptera. Jag har inte alls några svårigheter med att tjejer har slöja i skolan eller att bussförare har turban eller att elever inte äter mat under Ramadan och så vidare. Det påverkar ju inte andras frihet. Men när man börjar förtrycka sina egna, så vi kan inte tolerera intoleransen, så kan man väl kort uttrycka. Det står så här i ett program att nyproducerade flerfamiljshus bör så långt det är möjligt byggas anpassade till människor med funktionshinder. Varför ordet bör och inte skall? Jag lärde mig en gång tidigt i ungdomsförbundet att i politiska texter är bör och skall samma sak. För om man säger att någonting bör ske, då tycker man att det skall ske. Så långt som möjligt och bör. Varför inte ska enligt lag? Ja, i vilket program stod det där, sa du? Ja, det är ett program för funktionshinder. Ja. Som ni har skrivit, alltså Folkpartiet. Alltså gäller en nyproduktion. Ja, nyproducerade flerfamiljshus. Mm. Ja, jag tycker ju att, och vi satsar ju stora belopp i vårt budgetalternativ på att anpassa det boende som redan finns. Och det är ju jättekonstigt då att nyproduktion inte ska vara handikappanpassad från början. Det skulle vara några extrema undantagsfall som jag just nu inte kan räkna ut. Så det står fel i princip i programmet. En tredjedel av all sprit som dricks i Sverige är smuggelsprit eller hembränt. Vad tänker du göra åt det? Ja, jag är jättebekymrad för alkoholsituationen. Alkoholkonsumtionen ökar ju och av allt att döma också alkoholskadorna. Och tyvärr är det ju inte så mycket vi kan göra mot det här liberaliseringen som EU har drivit igenom. Men
Ja, vi har föreslagit att vi kan sälja vin och sprit. Då får vi in 20 miljarder. En del av räntan till det kan vi använda till jätteinsatser för att motverka både narkotika och alkohol. Fler tullare, fler poliser, bättre vårdmöjligheter, mer information. Du sa som svar på en snabb fråga att du vill ha ett eget rum i åldringsvården. Det här var en av era paradfrågor förut, men vad har den tagit vägen idag? Tack och lov så har ju antalet personer som nekas eget rum har ju ändå minskat. Men det är fortfarande, tror jag, flera tusen i Sverige. Och vi kämpar med den i landstingen och vi har fortfarande löftet att där vi har någonting att säga till om. Jag vet att äldreborgarrådet här i Stockholm, Birgitta Rydell, hon har ett program för att verkligen avskaffa dubbelrummen som fortfarande finns här. Och det kommer nu att ske inom något år, tror jag. I opinionssiffrorna idag så ser det väldigt bra ut. Ni och Centern är tillsammans större än Moderaterna och tillsammans med KD. Och Folkpartiet är just nu det största partiet av de tre. Vad betyder det för statsministerfrågan? Om det skulle vara så att ni vill... Det är inte alla intervjuer med Lars Leijonborg som har haft den frågan minsann. Jag tycker att det är schysst att avvakta vad väljarna säger. Du åberopar en opinionsmätning. Jag tycker inte att opinionsmätningar ska styra såna här saker. Men bortsett från opinionsmätningar, i ett läge som då ändå förefaller inte helt otroligt att ni tre mittenpartier bland de borgerliga är större än Moderaterna tillsammans. Vem är det då som ska i första hand pretendera på statsministerposten? Vi har ju gått in för att vi vill ställa upp på lika villkor vi fyra. Alltså skulle en av oss ha varit utpekad på förhand, då skulle den personen ha haft ett försteg. Och det har inte vi, det är ingen som har velat ge den fördel, utan vi tycker det är schysstast mot väljarna att vi ställer upp på lika villkor. Man kan ju säga så här, röstar man på vänsterblocket så vet man vem som blir statsminister, men man vet inget om politiken. Röstar man på oss vet man mycket om politiken. Men Svensson har ju tydligt sagt att i ett sånt här läge med de tre större än Moderaterna, då är det någon bland de här tre som ska bli statsminister. Ja, vad frågan är vad han säger idag nu när det är Folkpartiet som är större. Vad säger du idag? Jag tycker det är schysstast att låta väljarna säga sitt först. Så att det betyder att den som får mest siffror blir kandidat också? Ja, pretendera, sa Erik. Ja, det är mycket möjligt att den personen kommer att pretendera exakt hur det löses. Maud Olofsson säger att det krävs ett världskrig för att hon ska samarbeta med Socialdemokraterna. Vad kräver du? Ja, vi har svarat ungefär likadant. Det är klart att vid en allvarlig nationell kris, då måste ju alla vara redo att ta sitt ansvar. Då måste man ju kunna diskutera samlingsregering till exempel.